God morgon. 04.40. Nu ska jag iväg på svensexan. En av mina bästa polare som fyller år som heter Johan. Och det här är faktiskt den första svensexan jag åker på. Och som ni vet, med svensexor, så när man är under dem så önskar man att man aldrig hade gift sig. Så kommer det bli här också. Okej, nu har jag mött upp gänget här. Och Mr. Danne, vad är första grejen som händer? Ja, nu ska vi se. Han har ett skåp han ska hitta. Och nu har han hittat det. Vi ser vad han har. Oj, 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 oj. En kungöl. En kungöl. Det är min öl. Bra, du körde kungöl. Självklart. Bytt. Han ställde in en Nocco i skåpet och tog öl. Ja, han laddar. Det går bättre idag än igår i alla fall. Nu får ni kod till nästa skåp som man ska hitta. Nästa skåp är med en jätteful portfölj och en Captain Morgan flaska. Ja. Och i portföljen så ligger en massa uppdrag och sen små samtal. Men pingisbollprylen. Den kommer som tredje skåp. Som lite en äckliga varma kunga. Det är inte kyla i de här. Nu kommer det rasa. Fyllt ett skåp med pingisbollar. Plocka upp alla pingisbollarna. One eternity later. Här är han. Stjärnan. Snyggt. Det lyckas lite bra. Bra. Ja, härligt. Får jag gå på? Nej, men det går på här. Det är här man går på. Det är så gammalt. Alltid där man ska på. Ett varv runt nu. Det här är standard. Ja, men det här gjorde man första gången på 50-talet. Jag är född. Då kommer hit till Novi Hotel här i Visby. Det, jag har alltid drömt om att åka runt så där i en bagagegrej. Jag fick inte testa den här gången, men Johan fick göra i alla fall. Nu är det som så här att ni ska vi dra och käka lite grann. Det är så här att imorgon bitti ska ni få se när vi åker en helt jävla galen. Jag tror att det är en Porsche GT3 turbo på Gotland Ring här. Med en gammal, riktigt duktig rallyförare. Eller rallyförare, sportbilsförare i alla fall. Det kommer bli helt insane för att jag aldrig åkt bana någonsin. Och det här ska vara helt, helt galet. Så det får ni hänga med på. Du kan hoppa in i bilen där bak. Bakluckan? Nej, andra bilen. Vad sa du? Hoppa in i andra bilen. Ja, okej. Nu ska jag köra ett crossfit-pass i den här megafina dräkten han har på sig. Alla vi ska köra crossfit, så vi får se hur det kommer gå. Men han... Jag gillar hans outfit. Ja, jag tycker den är jävligt fin faktiskt. Nej, jag skulle vilja ha en sån. Egentligen skulle alla haft en sån. Ja. Crossfit Visby. Fan, jag tycker helt seriöst tycker den här outfiten är riktigt snygg. Jag tycker den är cool. Alltså, det här är bättre än vad mycket av det du har din garderob också. Ja. De där dojerna. Ja. Är det skämt dojer? Eller är det riktiga dojer? Jag tänker, för jag har ju exakt samma. Ja. Det här är ploj. Det här är ploj. Jag valde dem också. Här. Mm. Jävla fint, sur. Det är bra dojer. Alltså, jag älskar man skor. Ja. Nästa grej blir tre runder vidare, så vi tar oss tillbaka, one arm, kettlebell, flat. Och då har vi...
ska vi börja köra en ganska rolig grej som uppvärmning. Och det är att man ska köra rodd. Och sen ska man träffa 100 meter, exakt. Man får kolla på den. Ska man försöka träffa 100 meter, kör man det 10 varv. Och så kollar man hur många poäng plus man får. Och som det ser ut nu, så blir jag jävligt bra till. Nu måste jag börja bromsa in här. Den här stack. Jag träffar 100. Jag träffar heltal här. Nu är det på 80, jag ska komma upp på hel. En till. Sådär. Det gäller att hitta bärsens statistik, det gäller att vara bra. Det är så nära, det är så nära. Det där är bra, riktigt bra. En ifrån bara, en meter. Bra jobbat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Det är fan bra. 2, 5, 7, 14, 16, 30, 39. Det är otroligt. Jag ser nu att det här är något form av fornordiskt rekord. Ja, det här är fan inte roligt. Hur känns det? Nej, bra som fan. Kom igen nu Johan! Jag var klar. Fan vad jobbigt det var. Det är slut. Okej, då ska vi skåla. Det här, by the way, sjukaste jag åkt. 750 hästar Tesla. Det var helt galet. Alltså det var, jag hörde förut att det var Tesla. Det är helt säkert. För den bara, det är en spel. Senaste modellen 750 häst. Men nu ska vi åka lite bana här. På Gottfärre. Okej, nu ska vi börja köra Johan. Det är inte Jag är nervös. Jag är fan nervig. Ja, vad är det vi ska göra nu? Kör vi banan där? Kör vi banan. Det är Yokohama standarddäck, inte R-däck. Det här är vår regnbil som ska funka också i alla omständigheter. Så den här är uppfattat. Det är GT4. GT3 där bredvid har 500 hästar. Han har en utväxling. Den här är lite lång, 2 och 3, men den är väldigt välbalanserad och fin att köra. Det är uppfattat. Okej, okay, are you ready? I'm ready. We'll be right back.
hjälp på rauten. Det drog till ordentligt. Bra tryck. Det var en jäkligt rolig och maxad helg. Alltså. Det var helt sjukt att åka på bana. Första gången jag någonsin gjorde det. Och det var, man trodde liksom att bilen bara skulle åka ur hela tiden. Att den bara, det går inte. Vi var uppe till så här 250 på raksträckan. Sen bromsade ner. Och sen ska vi åka bara skarp högerkurva. Bara, men det går inte. Men det var helt otroligt. Nu ska jag hem och förbereda alla intervjuer. Inför nästa vecka. Jag tror jag har 5 intervjuer nästa vecka. Och sen snurrar det på så jäkla högt tempo nu. Tills vi åker till Marbella sen i början av oktober. Är det så att du vill lyssna på någon gäst i Framgångspodden? Får du jättegärna skriva det nedanför. Det hade varit, det är nu vi sitter och bjuder in alla gäster. Så att, ja, hjälp mig. Är det någon speciell gäst som du tycker så här? Han skulle passa skitbra. Den här killen, den här tjejen. Kommer jag fantastiskt bra från. Den vill jag höra på. Skriv ner den. Tack för att du kollade. Prenumerera och tryck tumme upp. Ha det bäst.